Hur mår du? Det mår bra. Men jag ska be dig sätta dig upp. Kan vi titta dit bort bara? En lång stund. Ska jag bara hämta någonting till dig? Okej. Okay. Varsågod. Ska vi väl ta emot den här rosen? Jättegärna. Det är bra. Nej men gud, tack så mycket. Du förtjänar den idag. Tycker du? Ja. Tack så mycket. Men gud vad glad jag blir. Tack. Åh, tack så mycket. Wow, ja. Men gud, ni är verkligen rör där. Tack. Tack så jättemycket. Det har varit så mycket som hände idag så det jag har faktiskt inte hunnit tänka på om jag skulle få en ros eller inte. Jag har faktiskt inte anat det. Inte alls, jag var väldigt förvånad och väldigt, väldigt glad. Och gott att luta. Saltvatten. Sjukt mycket saltvatten också. Ja. Du bara hittar på. Ja. Gud vad mysigt. Men det här kommer jag leva på hur länge som helst. Alltså, tro mig, jag har haft så himla mysigt. Det känns helt underbart att få nära Simon på det sättet. Det är faktiskt något som jag har verkligen längtat efter. Den här dejten var helt magisk. Jag står på en moln. Gud.